Dag fyra. Är det dag fyra? Fyra. Dimman ligger tät. Vi ser inte ens toppen av fjället vi gick upp på igår. Nej. Det är tufft. Ja, då har vi ätit frukost. Jag är mätt som fan igen. Och nu, klassiskt. Ja, då är vi då ungefär 47 minuter in i passet. Det är klassiskt som vi åker. Med vintage Adidas pjäxor. Vi har långt kvar hem, så nu kör vi! Klar då. Det blev 2,5 timme klassisk rullskidåkning. Nu ska vi gå och äta lunch. Ja! Och Emil säger ja från duschen. Så där ja, dimman har sprungit upp där så man kan se den toppen. Och vi kan se den toppen. Men där borta är det fortfarande dimmigt. Och, så vi ska inte springa ditåt i alla fall. Ja, nu är det löpning. Ah! Så, en uppdatering från det här löppasset. Det är inte så jävla långsikt. Vi är på toppen av mittokläppen. Ja. Där borta. Där står Olle. Men det är typ 10 meter sikt. Ja, då kanske ni undrar varför jag ligger här med min fot i högläge och med en väldigt konstig påsatt strumpa på det. Jag stukar foten. Cirka 1,5 timme in i löppasset så sa det smatter pang dong. Och det kan också flera på passet intyga på. Det var, alltså, det var så dimmigt så vi knappt såg vart vi satt ner fötterna. Och det bara smattade och jag stukar foten ganska rejält. Det gör ont. Ja, gårdagen tog lite av ett kartusch slut så där. Klippte det ganska direkt. Så nu är det faktiskt fredag. Det blev inget mer videos från gårdagen. Detta skulle jag väl säga på grund av, ja, naturliga skäl. Jag var väl inte så jävla taggad egentligen på att spela in videos. Jag hade lite ont i foten. Och var egentligen inte så generellt taggad. Men nu som sagt är det fredag, så det är dag 5. Och jag försökte nyss köra race. Jag försökte mig alltså på att köra racet som egentligen var planerat att köra idag. Men efter att ha pratat med min kropp och försökt åka rullskidor nerför, uppför, försökt skjuta ligg och försökt skjuta stå, så kom jag fram till att jag är inte race-duglig idag. Så jag kör ett kortare pass. Lite rullskidig klassiskt. Det kanske inte gör lika ont i fotjäveln. Så ja, nu står jag här ute med mitt lilla stakpass då, för jag får inte skata. Och här nere, där ser vi en tävlande åkare som jag inte får vara med på. De får slita, inte jag. Kom igen. Det var riktigt trevligt.